Och nu har det blivit den 3 december. Yes. Ja. Så gott är det. Ja. Första advent med. Ja, det är det. Och det kan man ju fira med att man går in och köper julklappar på gymkompaniet.se. Ja, det tycker jag. Ja, tycker jag. Det finns ju allting att välja på. Ja, det gör det. Om man nu inte klarar av att välja, vad har du för tips då? Då klickar man i en av varje. Mm. Av allting? Av allt. Ja. Oh. Man får köra enhandshantel och sånt där. Ja. Mm. Det är gott. Hej Gabriel. Hallå. Du har också någon fråga till oss, va? Ja, jag har ytterligare en fråga idag. Mm. Härligt. Då lyder min fråga så som: vad hade Andreas gett Tryvall och vad hade Tryvall gett Andreas i julklapp? Oj, jag hade gett Andreas en sån här 25 000 kubik tank med brunsos. Oh, ja. Du är ju för gosig. Oh. Ja. Och jag hade gett dig en lika stor tank med snus. Ja. Ja. Oh. Åh! Grolös. Ja. Så smakar brunsås. Åh! Grolös med smak av brunsås. Så gott. Ja. Ja, nej men om, alltså hade du kunnat fixa det då? Allt går bara man vill. Mm. Jag vill. Oh. Vill du, Tryvall? Ja, jag vill. Oh. Ja. Ja, nej men då ser jag fram emot en stor tank med brunsås nu i år. Eller det kanske inte var rätt året. Det vet man aldrig. Nej. Jag ser fram emot en tank med snus. Snus. Ja, men då vet du vad du har att vänta dig någon gång i framtiden. Ja. Ja, vad hade du velat ha det, Gabriel? Ja, jag är ju ganska intresserad av Rubiks kub. Kanske någonting där och en stor skål med brunsås. Oh. Oh. En skål med brunsås och en Rubiks kub i brunsåsen. Ja. Och en skål snus. Ja, det är klart grabben ska ha oss hans snus. Nej, ska han inte. Han har fyllt 18 Forsmark. Nej, han ska inte. Skulle aldrig bjuda Gabriel på snus nu, Forsmark. Nej, inte sen heller hoppas jag till smärre. Det blir vansinnigt. Då kan inte jag hindra honom att ta en dosa snus för min högra byxficka, Forsmark. Tyst med dig, tror jag. Ni kommer inte få träffas då när han fyller 18. Tyst med dig. Vi hörs imorgon igen. Med det stänger vi den tredje luckan och tackar gymkompaniet.se. Hej på den. Hej på dig.